Då skulle vi räkna ut area B också här. Och då ska vi integrera från minus 1 till 2. Och nu är det andra graskurvan som är överfunktion. Och linjen som är underfunktion. Så då kan jag ställa upp den här integralen för att beräkna arean mellan de här två funktionerna. Och nu tänker jag att ni pausar och försöker göra detta själv. Och sen när ni sätter på filmen igen så kommer jag och lösa den här uppgiften. Då behövde vi först förenkla och då får vi minus x upphöjt till 2. Nu får vi plus x minus minus och sen får vi 4 minus 2 blir plus 2. Det är x primitiv funktion till detta minus x upphöjt till 3 genom 3 plus x upphöjt till 2 genom 2 plus 2x. Jag matar in övre gränsen. Då ser det ut så här. Minskar med det jag får om jag matar in undre gränsen. Så ser det ut och sen håller jag koll på tecknena då. Här får jag ju först minus 8 tredjedelar, sen får jag plus 4 genom 2. Jag räknar ut att det blir 2. Sen får jag plus 4. Sen får jag hålla tungan rätt i mun, för nu blir ju först blir det ju minus en tredjedel, men det står ett minus framför där. Och sen ett minus framför där. Minus minus plus, men jag har ju tre minus, så den termen blir negativ. Här blir det ju positivt, men sen är det minus, så minus en halv. Här blir det negativt, minus 2, fast jag har minus och minus, så plus. Två då. Så jag får minus 9 tredjedelar och sen har jag ju minus en halv och sen har jag totalt 8 hela. Och nu slipper jag ju tredjedelarna eftersom 9 delat med 3 är 3. Så då får jag istället 5 hela minus en halv. Och det blir ju exakt 4,5. Så jag behöver inte fortsätta med bråken. 4,5 areaenheter. Då ska vi ta ett exempel till. Här kommer nästa exempel då. Nu ska vi beräkna arean mellan kurvan f av x och x-axeln från minus 1 till 1 och vi har ingen bild, men den här känns ju som att det är stor risk att man bara drar igång och tänker jag har bara en funktion, jag ska ha arean under den mellan minus 1 och 1. Så då kör man igång och löser den här integralen. Plockar fram primitiv funktion. Matar in gränserna. Matar vi in minus 1 blir det minus en tredjedel och plus 3 där. Men när vi sen plockar bort parentesen så får vi en tredjedel plus en tredjedel, två tredjedelar och sen får vi minus 6. Vill vi ha exakt i bråkform förlänger vi
Så vi får tredjedelar och då får vi 2 minus 18 tredjedelar. Vi får minus 16 tredjedelar, vilket är minus 5 och en tredjedel. Men då var det ju en area vi skulle beräkna och vi fick ett negativt svar. Så det här var alltså inte arean vi räknade ut, för en area kan inte bli negativ. Och då kan man ju tänka att jag har säkert gjort något teckenfel, för det såg vi ju i förra uppgiften att det kan ju säkert vara lätt att göra. Men här har vi inte gjort några teckenfel, utan integralen blir negativ. Så i detta fallet är alltså integralen inte lika med arean. Så vad kan detta bero på då? Jo, vi begick ju nu det här misstaget att vi körde bara igång. Man behöver ju fundera hur den här funktionen ser ut. För om jag ska använda denna metoden och direkt få arean, då måste jag ju veta att arean ligger över x-axeln. Det kanske inte denna gör. Och skissar vi upp den här andra grads ekvationen, den skär ju y-axeln nere på minus 3. Sen är den symmetrisk runt y-axeln eftersom den inte har någon x-term. Och den är glad i sin form eftersom x upphöjt till 2 är positiv. Så den kurvan ser ut någonting sånt. Och integrerar jag från minus 1 till 1, så kommer den arean jag trodde jag beräknade här, det är en area som ligger under x-axeln. Och en sån area, när jag beräknar integralen, så ger den ett negativt värde. Så det kommer alltså vara jätteviktigt att veta hur funktionerna ser ut. Veta om de ligger över eller under x-axeln. För jag hade kunnat lösa det här problemet och faktiskt få ut arean direkt om jag hade använt den här metoden vi nyss lärde oss med överfunktion och underfunktion. Men jag har ju bara en funktion här, så ska jag nu ha 2 funktioner och en överfunktion. Ja, då får jag ju välja x-axeln som min överfunktion. Och den linjen som sammanfaller med x-axeln, det är ju linjen y är lika med 0. Och då är det min överfunktion och f av x är min underfunktion. Så beräknar jag den här integralen kommer jag få en area. För när jag använder mig av över- och underfunktion, då är jag säker på att jag får arean mellan kurvorna. Så då hade ju detta blivit denna integral som ska beräknas. Primitiv funktion hade sett ut så, och hade jag slutfört beräkningar så hade jag fått min positiva area. Men för att komma undan det här problemet så hjälpte det ju egentligen inte att välja den här med över- och underfunktion. För jag måste ju ändå veta vilken som är över och vilken som är under. Så jag måste ha lite koll på hur kurvorna ser ut. Och självklart har ni ju grafritare
till hands för det mesta, men kanske inte i en provsituation. Då behöver man också ha lite koll på hur kurvorna beter sig. Så vi ska ta ett sista exempel nu. Då har vi det här. Här har vi kurvan y är lika med sinus x, skärs av linjen y är lika med 0,5 i två punkter i ett intervall. Och vi ska bestämma arean av det området som kurvan och linjen innesluter. Ja, men här har vi ju då två funktioner och vi ska bestämma arean mellan dem. Och det går ju bra, men jag måste bestämma mig för vilken är överfunktion och vilken är underfunktion. Så jag måste ändå börja med att rita en liten skiss. Och då har jag ju y är lika med sinus x. Den behöver jag ha koll på hur den ser ut. Och y är lika med 0,5, det är ju en horisontell linje bara. Så då ritar vi en skiss. Och här har vi den redan färdig. Sinusfunktionen börjar ju i origo. Och sen fullgör den en full svängning i perioden 2π. Korsar alltså x-axeln igen i mitten här där jag har pi. Och mitt intervall var ju från 0 till pi. Så det är ju detta intervallet som är intressant. Sen går ju sinusfunktionen nå sitt högsta värde vid 1. Så linjen y är lika med 0,5 ligger här ungefär. Och då ser vi ju att linjen skär kurvan i två punkter i det här intervallet. Precis som det stod i uppgiften. Nu behöver jag ju ta reda på skärningspunkterna. Och då behöver jag ställa upp och lösa ekvationen. När är sinus x lika med 0,5? Mina värden på x, vinkeln, vill jag ha i radianer. I detta fallet kan jag ju gå till mitt formelblad och hämta, för det är exakta värde. Jag har en vinkel pi sjättedelar i intervallet och en vinkel 5 pi sjättedelar i intervallet. Bägge kan jag avläsa på formelbladet. Den andra hade ni ju annars fått genom att ta pi minus pi sjättedelar eller 180 minus när vi jobbar i grader. Och då hade det ju varit 6 pi sjättedelar minus pi sjättedelar som hade gett mig mina 5 pi sjättedelar. Men här har jag i alla fall mina integrationsgränser. Och nu kan jag ställa upp och beräkna min sökta area genom att använda sinus x är min överfunktion ser jag och 0,5 är min underfunktion. Och gränserna var pi sjättedelar till 5 pi sjättedelar. Så primitiv funktion nu. Sinus x har primitiv funktion minus cos x. Och 0,5 har primitiv funktion 0,5x. Sen matar vi in gränserna. Här har jag börjat och istället för 0,5 har jag skrivit en halv då eftersom jag ser att det kommer att bli bråk. Sen ska jag ju minska med det jag får när jag stoppar in den nedre gränsen. Nu går jag till formelbladet och plockar fram exakta värde för cosinus 5 pi sjättedelar och cosinus pi sjättedelar. Håller sedan koll på minus minus plus och övriga teckenbyte så det blev teckenbyte här, det blev teckenbyte där positivt och det blev teckenbyte där positivt. Sen samlar jag ihop och förkortar och förenklar så långt som möjligt. Så får jag roten ur 3 minus pi tredjedelar. Och där har jag arean exakt.
Och jag är säker på att det är en are eftersom jag har använt överfunktion och underfunktion. Och det var allt för denna gången.